Tjena allihopa och välkomna tillbaka till kanalen Mustaschek. Det är jag som är Danneborg och vi kör vidare i Sparks of Hope. Och är i tredje världen Palette Prime tror jag heter. Och vi utforskar den här staden just nu så det blir spännande. Vi hittade en liten stad som gick igenom en stubbe. Och nu ska vi som kolla, jag tror att vi... Har du problem? Vad är grejen? Åh, just det, en tentakel! Okej, vi måste lösa det. Men först så hittar jag ett hus. Och hittar man ett hus i ett spel, då är det bara att gå och utforska, tänker jag. Förra huset hittade vi direkt en hemlig väg, så typ som här. Oh. Jag tittade på fel knapp. Det var mer än jag tryckte på den här knappen, tänkte jag. Men här är det ju... Vadå, en till hemlig väg? Men jag kommer ju just hit! Jag kommer ju just hit! Oh... okej. Okay. Var det bara vägen hit över? Jaha, det var det värt. Det var värsta korta vägen bara sådär. Okej, okay, ja, nej, men jag tänker inte. Jag tänker inte ens med den. Vad härligt att hitta en sån här lite snabb. Det var en sån här timer. Jag har använt väldigt lite sån här specialitem faktiskt. Vi ska nå upp här. Eller vi ska upp där. Då tänker jag att vi kollar här nere först. Sån är jag. Tjena, vill du slåss? Förra sådana här spöken som vi mötte som var level 15 tog vi på en runda. Kan vi klara det igen? Kanske. Maybe. Vi gör vårt absoluta bästa. Får vi se hur bra det går. Jag tror på mig. Jag blir spädad. Jag tycker alltså, det är kul med de här. Det är kul också att det är olika utmaningar varje gång. Okej, okay, defeat the pleaters. De vampyrarna. Vampyrarna. Hur många? Två stycken. Vart är de? Oj, jag glömde bort att jag bytte gubbar och jag har kanske inte healat upp mig så mycket. Men då gör vi så här. Vi gör en sån. Så vi har våran... våran liten tur. Om vi då gör så här. Du får ställa dig först här då. Och du gör först en team jump dit. Jättebra. Och så sen... Får du gå upp. Jag vill att du ska också... jag vill att hon ska hoppa där. För att få hila lilla luddan här. Nej, det var inte hon som gjorde det. Nej, just det. Det var kanske den andra. Åh, oh, nej. Oh no. I did it wrong. Ah, du kan inte nå här. Det var ju lite sugigt. Ah, ja. Kan du kanske nå med den här? Nej, det var inte bra nog. Det var inte bra nog alls faktiskt. Rackarns. Upp. Står jag bakom. Det är fine. Jesus vad hon är dangerous nu. Okej, okay, så du. Jag hade hoppats att du skulle kunna studsa lite grann. Inte så mycket nu däremot. Okej. Okay. Ja, men då gör vi ändå. Gör vi en eld power-up. Bara för att få dem att röra på sig lite grann. Så. Kom igen. Yeah. See ya. Nej, jag kan inte göra något mer med honom då, nej. Nej, precis. Aj. Men kör. Let's go. Var det värt det? Det var så värt det. Ursäkta. Ja, de ger skölder, ja. Just det. Ja, jag hade ju en sköld. Jag glömde faktiskt det. Jag har redan glömt att jag också gjorde sköld. Lifesteal 0. Ah, där är ju nästa gubbe vi måste bli av med då, ja. Men om jag gör electric dash. Oj. Ah, oj, okej. Det var inte electric dash där, nej. Whoops. Ooh. Ja, men jag gör så. Och du skjuter den nu, då vinner vi ju, tror jag. Om. Då slipper vi hålla på med det där. Ja, men då så. Nemas problemas. Vilka grej. Alltså, verkligen. De här level 50 gubbarna. Ingen XP. Gosh darn it. Ja, det är fine. Det är fine. Det är väl bra tecken att vi är bra levels i och för sig. Tack. Okej, då kollar vi runt här lite i staden då. Finns det några hemligheter här? Nej. Inga hemligheter här? Nej. Då så. Kolla. Åh. Åh, oh, nej, Curses armé kom in här. Åh, oh, Jesus. Ah, okej. Okay. Wow, okej, okay, det här var mitten. Wow.
Okej, båda vägen ledde samma ställe då. Åh nej. Åh nej. Ja, ah, då förstör jag alla de fina husen. But why? Why? Bowser? What? Oj. Hej, hej. Ja. Oh. Ger. Oh. Nej, ska vi teama upp med Bowser nu? Det gillar vi. Let's go. Mm-hmm. Ja. Ah. Nu är du. Let's go. Bowser power. Oh no! Ja, vi måste rädda honom. Oh nej! Ja, den där stora grabben var en kompis, det är det eller? Ja, men... halvvänner kan man väl säga. Frenemies kanske. Den där andra, det är Spark Hunter. Den heter Bedrock. Ja, just det. Och vi är inte vänner. Nej. Nej, Bowser är kanske inte riktigt vänner, men vi kanske ska rädda den ändå. Tror jag det. Åh, oh, nej men. Okej, vi ska göra det definitivt. Vi gör det definitivt. Det verkar vara ett rör där som kommer öppnas upp också, så det blir spännande. Och se vad det leder! Okej, så om man inte har spark-powered vapen så har Bowser ingen har han problem. Gissa så svårt det är nere. It was designed for rabid Mario but proved too heavy for him to wield effectively. Okej, vi har specialvapen som man kan använda som vi designade för rabid Mario, men det är för tungt, så det kanske han kan få. Nej. Ja, inte min special. Nej, okej. Oh, wow. Bro, let's go. Har han en bazooka? Okej, jag förstår varför Rabbit Mario hade problem med den. Den var lite för stor. Okej, sure. Okej, vill vi verkligen ge Bowser den där? Blast through the bedrock. Okej. Defeat bedrock. All right, jag är med. Okej, så... aj då. Hur... får jag styra Bowser, eller? Bedrock är alldeles för stark för våra attacker som kan göra mycket skada. Vi kanske kan lura den till den här explosiva fällan här. Ah. Och vi får ändå. Okej, jag måste nog heala mina... bara för att heala upp det igen. Så. Sure, vi kör. Here we go. Vi kör bara, vi gör vår grej. Okej, så du kan skjuta en pangbomman. Du har Rabid Mecha Koopas. Ah, oh, coolt. The chase the closest foe and explode contact. Ah, oh, let's go. Kul. Okej, men om jag då vill... jag vill också flyga. Yay. Hej, kompis. Da! Ah! Kan jag, om jag skjuter den, då förstör jag ju blocket där förmodligen, va? Då vill jag kanske inte göra det. Jag gör så här istället. Bonk. Jag lurar in dem. Det är lockt, just det. Okej, men då vill jag ändå... Jag vet inte hur långt jag kan springa den här gubben, så vi hoppar fram lite grann här. Och vi försöker lura hit den, hit bort kanske. Oh, let's go! Let's freaking go! Vänta, vad är elektrik kanske? Shock attack. Let's go. Det studsar så sjukt långt, alltså. Bang. Oh. Mm. Ja, just det. Aj då. jag tror vi gör en sån. Bra, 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 bra. Och... ja, jag vet inte vad som händer. Vi prövar se om man springer nästa runda. Och nu är hon ju nästan där. Men om jag försöker... okej, men skjuter på henne nu så hon springer ner i hålet då. Oops.
Lifesteal. Det gick bra. Det gick bra. Oh. Okej, okay, så Bowser, om du står... Om du ställer dig bara här, bara för skojs skull. Du kan inte göra någonting riktigt. Men om jag ställer mig här, kan jag då lura hit dig? Det är den stora frågan. Du får ställa dig så. Om vi prövar... Kommer du springa ner i hålet då? Det är det jag hoppas på nu då, får vi se. Wow! Okej, okay, de spränger platån. Okej, okay, det förstår jag. Det är det vi ska göra. det där var ju crazy. Okej, okay, men då är vi fast här då. Okej, okay, du får inte göra något mer. Okej, okay, men du... Åh, oh, nej. Bowser, kan du hjälpa Peach? Ja! Nej! Vad hände? Vad fick du tillbaka för? Bowser, chilla. Ställ dig där. Bra. Så. Boink. Yeah! Let's go! Så, och sin tel. Ah, I see, I see. Det blev verkligen fokuserad nu. Just det här är den som bara gör... ja, men det kan vi göra. Istället för att det blir som en elektrifierad minattack. Så vi kan bara göra en shot. Åh, den dog till och med. Let's go. All right, snyggt, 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 snyggt. Du kan inte röra dig. Du kan ställa dig här. Och vi gör samma grej igen. Vi gör lite team jumps här. För att få upp teamet en del. Kan hoppa igen? Nej, det är inte så det funkar. Okej, bra. Du kan inte göra någonting här. Bra, då skulle jag vilja... Kan jag hoppa? Det kan jag. Snyggt. Det var ju spännande för mig med Bowser. Det var lite otippat, måste jag säga. Team jump. All right. Baroing! Kan du skjuta härifrån? Nej, då så. Men det blir bra. Snyggt. Oh, wow. Lag. Deluxe. Oh, du. Men verkligen måste... Kan du skjuta henne härifrån? Nej, nästan. Men om du går fram där då. Hur långt når du? Du når inte riktigt där faktiskt. Du når verkligen inte. Okej, okay, det gör så. What? Okej, okay, men då gör vi så här. Vi hjälper in Rosalina som får komma tillbaka lite. Jag får hon ligga lite efter det här. Det var inte så illa. Det var inte så illa. Det var bara en runda här. Jag ska snabbt med sig Luigi tror jag. Vanliga Luigi. För han hade ju kunnat göra sin grej verkligen. Du kan nå henne. Bonk. Hopp. Puff. Okej, okay, bra. Då gör vi så här. Jag är lite nervös nu. Varför kom så nära? Men kan du teamjumpa? Nej, okej, okay, whatever. Teamjump. Där, precis. Om du når... Du når inte henne. Men Bowser når henne. Bonk! Let's go! Ger. Ja, bra. Och då hoppas vi att du kan nå nu också då. Då så, let's go! Ger. Oh, vi vill att jag ska slå ner när den är där. Ajajajaja, just det. Då gör vi det här nu då. Pang, nu kommer det låta smäll karamell. Yeah, let's go! Alltså nu, frågan, nu får inte vi röra oss. Så kanske vi är jätte... Ja, nu kan det bli jobbigt för oss, tror jag. Ja, men då kan jag få röra sig. Du kan inte heller röra dig. Aj då. Ingen kan röra sig. No! No! Ja, men det är bra. Det går bra. Det är inte så många skyttar ute. De är ganska långt borta, tänker jag. Det är verkligen att springa runt nu också. Men det är väl spännande. Bedrock. Oj. Oj, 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 oj. Kommer 6 stycken i taget. Holy moly. All right. Aj, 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 aj. Hur långt som helst. Okej, okay, så...
Om jag då gör en liten sån. Och hopp. Och hopp. Så är jag snyggt. Okej, bra. Vi väntar in de andra så man kan göra något med dem där. Kan du hoppa på honom? Nej, det kan du inte göra. Rackards! Det är fine. Det är lugnt som helst. Så! Let's go! Och du kan ta alla tre, va? Yes! Så ska det se ut. Bra där. Bowser, kan du komma? Du kan komma fram. Bra. Han är med i svängarna. Lille Bao Bao. Hon kan sätta det här. Och så kan vi bara spränga de här. Oh, en bonk. Let's go. Du kan göra det där. Så kan du bara göra din special. Ja, kom fram. Spring som du vill. Spring och sprängs. Dilly. Ja, vad snyggt. Kör på. Det är bra. Vart hade vi? Det var du som var längst bak nu. Bra. Då ska vi göra så här. Och hoppa ner där. Tror att vi kan sätta oss här uppe ändå. Det är väl ganska safe en stund. Du når ingen, va? Nej. Du kan team jump, va? Team jump! Nästan säkert glömde bort den, men det är fine. Och gömma det så. Bra. Du kan fortfarande inte riktigt komma. Den är på väg där uppe. Så jag måste bara lura in henne nu lite grann. Oh, kommer med en mecha-koopa springa fram och spränga den nu. Det kanske har varit bra för att få den röra sig lite grann. Ursäkta. Ska hon hålla på att skjutas och sånt? Det tycker jag inte om. Nej, men kan jag inte... Skjut inte mina bombkompis här. Vad är mina bros? Ah, det går bra. Det går långsamt fram där i alla fall. Men jag tror att det känns ändå ganska smidigt. Okej. Okay. Hon sa bara, men försök lura ner dem på våra fällorna. Jag bara, det är det jag gör. Bro. Nu får vi locka in den här. Right. Uff. Okej, okay, bra. Kan du nå... Nej, du kan inte riktigt nå där. Kan du nå här? Det gör du. Ah, men då gör vi Electrified först, tänker jag. Let's go. Alltså, jag säger det. Rabbit Luigi är så bra. Ger. Nej, det är lugnt. Wow. Gjorde hon illa sig jättemycket nu, eller? Det gjorde hon nog faktiskt. Nej, då, vi tror vi... Vi gör så här. Du kan... Vad lite HP alla hade. Vad har hänt? Vi får lite sån där sköld. Bra. Och... Sen ska vi försöka locka in... Först kan vi göra, så här. Vi gör så här, tror jag. Nej, hela vägen. Så. Då träffar vi alla. Bra. Let's go! Bom. Kom mot mig då. Eller? Nej? Okej. Okay. Kom närmare. Dilly. Ja, ah, där. Bra. Snyggt. Då ska vi bara få dig att smälla till igen. Just do it. Bang. Let's go. Aj. Ja, det är för att de rannat ner i hålet. Nu förstår jag. Det är därför de gör illa sig. Jag har tänkt hela tiden. Varför är det de... Så de gör illa sig när de faller. Gå inte mot Peach. Ah, precis fel håll. Wow! Oh my lord! Okej, aj då. Aj. Stopp på belägg.
Om du kan gå och hjälpa henne kanske. Bra, då gör vi så. Ninja. Extrem. Och en till, bra. Bra, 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 bra. Snyggt. Då kan vi hoppa hit upp. Okej. Okay. Nu nå den. Det kan du nästan alltså. Jag tror vi väntar. Du har inget HP kvar nästan. Holy moly. Kan du nå den? Det kan du. Bra. Då gör vi så. Vi hoppar hela vägen upp där. Bra. Bowser, du kan passa på att skjuta på den här herren. Skjut på den här herren! Du kan inte göra så mycket mer egentligen faktiskt. Okej, okay. Chansning. Ah, Jesus, det var nära. Okej, okay, om jag sätter den här uppe då. Och så gör vi en special. Jag pushar bort alla gubbar, tänker jag. Och den här flyger rakt dit bort mot trappen där. Ja, ah, bra. Snyggt. Precis det jag ville faktiskt. Och du är kvar. You're still alive. Yes, yes, yes. Snyggt. Har jag då? Kanske det ska behöva heala dig med en sån. Bra. Och du kan göra samma. Vad är det där för någonting? Ah. Super mushroom chest. Nej, vi tar en vanlig bara. Kan du skjuta någon? Nej. Då så. Då väntar vi här. Nu kommer vi få den springa hitåt bara. Yes, precis. Vi ska få den där bort att sprängas på hålet bara. Bro! Kom igen! Aj. Oh, no. Okej, så vi måste verkligen lura in den ganska snabbt här nu då. Men det går nog bra. Jag tror det kan gå bra. Jesus, många gubbar. Okej, okay, men vi börjar med Bowser. Om du skjuter in... Det gör mycket damage. Vi måste få henne att springa in här borta. Så vi står här kanske. Det är bra. Ger. Pang. Och springer inåt. Precis, jag tror att tre gånger där. Det kommer inte vara någon större problem faktiskt. Om jag vill locka in dig nu då, om jag ställer mig här uppe. Kan jag skjuta dig här bortifrån kanske? Det kan jag. Hoppas jag går till höger nu då, så går mot trappan. Ja, bra. Där har vi den. Snyggt. Okej, så nu blir det special. Super special. Här är verkligen frågan om jag kan... Om det räknas nu då, det är det som det hänger lite grann på just nu. Hur många gånger? Jag har två. Ja, men då så. Vi är kör. Då gör vi eld först. Yeah, let's go. Stopp. Boink. Bonk. Bonk. Ah. Räcker det? Direkt, let's go. Bowser gjorde delas det också, men det är fine. Då vann vi kanske. Let's go. Bowser. Åh, oh, coolt. Får vi ha kvar han nu också? Det har varit nice faktiskt. Yeah! Darkness. Purified darkness energy. Yes! Cooling! Bowser, kom vi ha honom? Det var väldigt kul. Åh, oh. Oh, nej! Bedrock! Arr. Ger. Ah, det är bra. Nämen. Åh, nej. Åh, nej, du stack din luring. Ja. Vi vann i alla fall, det är bra. Det är viktigast. Undrar bara vad han gör där liksom. Han kanske har problem med curse i och för sig. Yeah, let's go.
Ja, ska jag säga tack eller? Ni kan säga tack snarare. Jag räddade era liv. Ja, okej. Men vad gör du här, Bowser, egentligen? Jag letar för Cursa, precis som er. Hon har korrumperat hela min dumma, imbecil armé. Jag vill ha tillbaka den. Om vi tar med Bowser med oss så kommer våran vinstprocentschans öka med 11,3478%. Men... Okej. Ja, det låter bra. Ja, men låt mig ta hand om alla stora problemen då. Ja, okej, det är bra. Nej, vi tar med honom. Klart vi gör det. Jag låter inte smacka till er jag låter inte äga er förrän vi har act cursed tillsammans. Det sen blir er fiende. Yeah. Oh. Okej. Vi kan fara till nästa ställe nu, men vi kanske ska ändå hjälpa till och se vad vi kan göra i det här området. Klart vi ska göra det. Oh, yeah! Jag måste kolla på Bowsers... Bowsers... vänta. Bomp. Så. Kolla, där hade vi också där. Den ska vi ha. Vi ska kolla på hans skill tree. Oh my lord, det var mycket grejer. Okej, så teknik. Det, han kan göra mecha koopas, ja. Det är lite kul. Kan man göra, det är fler koopas. Okej, coolt. Då kan man spränga som galning. Han spränger med sin bazooka mer. Movement. Jag tror att han kan få vara en sån där som är lite långsam och köttar till lite grann. Ska vi sakta på att göra den där kanske? Vad gör, då måste jag ha den här. Weapon range. Det var bara ett där som behövdes. Och demolisher. Cover damage. Jag kan förstöra mer covers med den. Från 1 till 11! Okej. Shatters destructible covers with one shot. What? Decrease the damage drop-off. Ja, det är fortfarande hela området, ja. Okej. Ja, men vi kör. Han är en aggressive boy. Vi lägger på fire damage. Vi lägger en extra sån. Nu är det sån. Nu köttar vi på här lite grann. Mer damage på dem. Nej, vi kör den här kanske. Vi critical rate. Vad har vi kvar? Vi har 10 kvar. Vi kör den, tror jag. Och, nej, rackarns. Ska vi ha någon glide boost? Damage landing. Ja! När han sparkar ner marken gör han illa dem runt sig. Kul. Det ska vi ha. Lite mer damage. Plus lite längre yta. Hur mycket har jag kvar? Det är 2 och så 3 kvar. Hur mycket har sån där 1? Okej. Vi kör på. Nu är det dangerous. Nej, en till. Vi har en där. Vi maxar med vapnet där alltså. Let's go! Snyggt. Vänta, vilket... Han måste ha några kompisar också. Vad ska han ha för några med sig då kanske? Om man ska ha... man ska få gå ihop lite igen. Nej, i och för sig. Då måste han landa också. Så det här var svårt. Vi kanske kan lägga på någon... nu är inte Rosalina med. Kan han ta den där visserligen. Den gillar jag. Och... det är alltid de som är med i mitt team. Jag tycker de är så sjukt bra. Om vi då tar... Nej, vi tar de två. Jag tycker de är riktigt, riktigt bassa. Så då är Bowser lite mer... Han är optimized. Nice. Det var ju riktigt kul. Men då gör vi så att i nästa avsnitt då utforskar vi lite mer här i Palette Prime. Sen vi hittar lite mer sidequests och grejer. Och sen ska vi föra till nästa ställe. Så det blir spännande. Och man måste vara tillbaka och så är 100% allting. Jag vet inte om jag kanske ska göra det slutet av spelet egentligen. Och mer fokusera på story. Men ni kan skriva vad ni tycker i kommentarerna. Och så bygger vi vidare. Det blir bra. Till nästa gång. Det är Sando. Hej då!